Quint bara står och tittar på marken och bara, fan vad fin den här var. Han försöker spegla sig i vattnet. Vad gör du, Quint? Vad gör jag? Jag bara ser att du byter mellan vapnen på marken. Vad fan håller du på med? Ja, men jag planerar, okej? Okay? Okay. Gör du skott till sydöst. Jag respekterar dig nu, du behöver inte oroa dig. Så. Jag blir yr. Skott till sydväst. Lite längre fram. Jag hittar skott här inne hela tiden. Ja, eller hur? Hej. Sydväst är en massiv grej man har när det regnar. Nej, det är flytväst. Nej, flytväst använder man när det regnar. Jag brukar gå ut med en flytväst när det regnar. Ja, ju bra, jag inte alla det. Jag tar på mig en flytväst när jag äter soppa. Jag bara, oj, idag ska det regna. Dra på sig flytvästen. Simmar iväg. Har en sån man drar i ett snöre så... Ja. Flytväst. Ja. Drar i den medan jag äter soppan så liksom okay. den poppar upp och soppan flyger åt alla håll. Har du soppan på kroppen då eller? Det fan vad disgusting! Ja, jag drar i den när jag äter soppan. What? Nu lyssnar jag inte riktigt på er här. Nej, han drar i kuken när han äter soppa, det var det var. Jaha, okej. Okay. Fan, vem gör inte det? Jag, men jag vet inte. Jag vet inte, vad är det konstiga här? Jag vet inte. Är det de enda normala personerna här då? Eller så gör jag den enda konstiga, jag vet inte. Nej, jag tror ni är konstiga. Eller hur? Hur det, kan vi vara konstiga om du är med de andra? Shut the fuck up.